sällan man ser en hel film. Alltså, filmerna som börjar 9, de är ju bara glömda. Vid 10 när reklamen kommer, då sover man ju. Det är ju så. Man har ju vänt på dygnet, så är det. Vi har nyckeln. Hade du någon portkoll eller någonting? Takskydden och det här, de är okej. Okay. Det finns ju gångbryggor och allting. Och så länge allting är schysst och det känns säkert, så då tycker inte jag personligen att det är något problem att gå.